Maria här ifrån The Voice. Fan vad kul, jag måste krama. Det här är flickfavoriten. Är du bra? Ja, är du laddad? Yes, of course. Är du? Yes. Har du haft fullt upp nu i sommar eller? Ja, senast var Michael Jackson tribute på sommarkrysset. Det var mycket dans igen. Jäklar, men du är grym på att dansa. Har du massa dansare med dig eller? Jag har 4 stycken med mig idag. 4? Är det några ifrån The Voice Street eller så ska jag skriva med? Nej, utan det är några som jag brukar med på konserter och repeterar som redan känner. Har du värmt upp? Nej, inte än. Snart. Ska vi köra ihop? Okay. Vi sjunger med det. Vad brukar du göra? Ja, vill du sjunga? Vad brukar han sjunga när han värmer upp? Jag vet faktiskt inte. Jag brukar inte värma upp på det vanliga sättet. Jag brukar bara sjunga. Ja, men... Ska vi... Vi kör en låt. Okej, vad vill du köra? Vi kör en... Nå är... Åh gud. Ja, men det börjar då. Shit, den här är svår. Ja, du får... Ska jag börja? If I should walk before I wait, it's 'cause you took my breath away. Losing you was like living in a world with no air. No air. Sen kan du inte göra det. Vad bra. Tack så hemskt mycket. Du skrev upp hon bara typ någon minut. Yes. Då kollar jag där uppe. Hur syns han? Det gör vi. Ha det bra. Hej, hej. Jag har hjälpt mig in på kåren.